Tjena allesammans och välkomna till Clean Up Roblox heter det här spelet. Så här spelet är basically typ man får välja, man får typ skjuta Roblox grejer och det. Och man får välja liksom vad man tycker om dem och det. Så ja, det här är spelet basically. Jag tycker att vi kör. Alltså no, jag vill bara säga den här videon är no offense preppy. Jag kommer nog säga att det är okej. Vi har det här. Väl okej. Okay. Jag har OG. Ja, jag kommer ta den. Exploiter, alltså en hacker. Sorry, alltså jag menar Tuber Snyder för han är ganska cool, men. Weirdcore, Greencore. Okej, okay, Roblox Intern. Alltså en person som gör Roblox spel tror jag, kanske. Sen har vi Meme Avatar. Oh, okej. Okay. Ja, okej. Okay. Catmade. Okej. Okay. Sen har vi cosplayer. Okej. Okay. Vi tar den. Winning Smile. Ja, de är bra, de är bra. Predator. Okej. Okay. Valk Owner. Bloxburgman. Vi tar dem. Cafe Worker, ja. Cartoon Rainbow. Ja, de är ganska coola. Vi har Avatar Flixer. Okej, okay, om det är en Avatar Flixer så kanske det inte är jättebra. Sen har vi YouTuber Booth. Här har vi YouTubers. Jag vill göra det här faktiskt. Jag vill bara säga att det här är no offense, liksom. Creecraft, jag kollar på han är så bra. Tofu, bra, gaming lurkar, han är bra. Här ser det unicorn, har ingen aning om det är. My username is this. Jag tror faktiskt att den här personen var faktiskt någon, en typ av evil. Jag hörde någon konstig grej på Roblox. Vi har Sharkblox, jag har ingen aning om det är. Megan plays. Okej, okay, väl. Alltså, fave. Ja. Jag glömde bort vad jag förvirras, men alltså. Megan plays. Nej. Okej, vi tar ett då. Okej. Lia Asher. Nej. Scrimzox. Jag tror inte att jag aldrig hört som han. Liktad. Vi tar dig. Tanker. Okej, okay, det är inget fel med Tanker, men. Dennis, inget fel med han. Flamingo, inget fel. Mr. V. Jag vet inte vem det där, eller Sketch, inget fel med han heller. Green Lego Cats. 1, 2, 3, jag vet inte. I'm Sano. Okej, okay, fine. Vi sa Kona Coke heter den där. Lisa Gaming. Men inget fel med hon. Jane G. It's fun. Alltså. Sorry, men jag gillar liksom inte gruppgrejer. Project Supreme. Sorry Project Supreme, men snälla. Du gör typ online date videos. Jag brukar kolla på han. Han gjorde typ struser videos förut, men nu gör han typ online date konstiga Roblox videos tror jag. Animax? Jag vet inte. Pink Ant? Nej, jag vet inte vem det är. Okej, sorry, det är en sån här family kanal jag hatar om. Inquisitor Master. Alltså jag har inte hört mycket. Så jag kommer inte skit, men. Calyxo, Roblox Adventurers. Okej, okay, vi ser. Harlow vet inte. Burberry bra. Gaming with Jen. Inget, just har som inget fel. Poke. Sorry, men. Eller jag brukar kolla, men. CB. Tror inte det är något fel. Hyper. Sorry, men. Dina videos. Think Noodles. Oh, good. Sub. Ja. Only people with 100,000 subscribers and more can be added here. Oj, okej. Okay. Det är okej. Men, vi ska kolla om vi har. Ja, men det var nog det för dagens video tillsammans. Hoppas att ni gillar den här videon. Jag vet att jag gjorde ganska lite i den här videon, men det gör väl inget. Tack så mycket för att ni kollade. Like, prenumerera och se mer videos. Och vi ses nästa video. Hej då!